Han drar bra. Är det på backen igen? Galet! Ja, det verkar inte som det är i alla fall. Jag måste kolla vilken fluga det var. Ja, men jag ska kolla om jag har något liknande. Böberg är med! Ja, men jag syns inte på det. Men tjena! Det där är en 2 kilo. Ja, men nästan. Eller det är ju 1,5 där va? Vad galet! Är det puls? Ja, vi måste försöka dra en bit upp, man. Strömmen är strandad. Ja, det går ut. Alltså, vilken fisk! Vilken firra!